sockerorientering. Rita in 10 lämpliga kontrollpunkter på en karta. Vid varje kontrollpunkt så hänger det en skärm och en plastficka med 5 spelkort. Alla eleverna får varsin karta och 5 egna spelkort. Elevernas uppgift är att på en viss tid, 15 minuter är en ganska bra tid, byta till sig en så bra pokerhand som möjligt. Eleverna får ta kontrollerna i vilken ordning de vill och de får besöka samma kontroll flera gånger. När de kommer till en kontroll kan de byta till sig bättre kort. Men tar de 3 kort måste de lämna 3 kort. När de kommer tillbaka så jämför man sina olika händer och ser vem som har fått bäst pokerhand. Visselpipa är bra att använda för att få tillbaka eleverna efter 15 minuter. Äldre elever, då kan man använda svårare kontrollpunkter och ett större område. Och för yngre elever så kan man istället för att de ska byta till sig den bästa pokerhanden kan byta till sig de högsta korten. Man kan också då bara använda korten 1-10 om man vill. Den här övningen kan, där kan eleverna springa enskilt eller i par.